Fyra Scarlet Knight. Ja, det är ju ingen som tror att någon häst mot häst ska kunna besegra Scarlet Knight, och så är naturligtvis också fallet. Allt talar för det vanliga scenariot. Blåbären strider om att komma ner till sargen så fort som möjligt för att sen släppa till fyra Scarlet Knight. Ja, bättre rygg går inte få naturligtvis, och det innebär också att Scarlet Knight kommer att tas lugnt första biten. Stefan Mander bara sätter sig lugnt mitt i fältet och tittar på de andra och ser vem han sen ska gå fram och överta ledningen ifrån. Noah Savoy galopperar 8. Color August har tagit hand om täten för ett Simb Zipper. Sedan följer 3 Com Hector, 9 Hot Onion. Först i andra spår då 4 Scarlet Knight. Tommy Hannes kroppsspråk säger en hel del. Ja, han gör ju allt för att få släppa till ledningen här, och det är ju dessutom är Color August en häst som absolut inte vill leda, så det var ju hur lätt som helst för Stefan Melander och Scarlet Knight bara glida fram. Det har han gjort nu, och han har inte lagt ett uns av krafter på det här. Nej, en 13,5 tidsnoteringen efter 500 meter, och det är ju rena joggingen för Scarlet Knights kaliber. Ja, och dessutom så får jag i alla fall jag intrycket av att Scarlet Knight är påtagligt lugn och behärskad idag. Stefan Melander ligger inte så där tillbakalutad, drar inte i sin häst som han brukar göra. Så att det lovar gott för fortsättningen av loppet. Fyra Scarlet Knight som i år startat 16 gånger, vunnit 8 lopp och tjänat drygt 2 miljoner kronor. Men han har också varit avelsingst under högsäsongen, betäckt 90 ston. Ja, han är naturligtvis mycket eftertraktad hos storägarna. Maximalt för en häst i Sverige betäcka 150 ston. Att han inte, att Scarlet Knight bara har betäckt 90 betyder ju bara att man har stängt där och tyckt att det räcker nu, nu tävlar vi för resten. En 14,5 första kilometern, 4 Scarlet Knight som är rätt färsk i V75 sammanhang. Han har bara gjort 6 starter i travets elitserie, 3 vinster, 2 andra platser. Men det talar ju också sitt tydliga språk. Han först var en 2, 3 och 4-åring med i årgångslopp, och sen har han varit ute på kontinenten och tävlat, och nu säger han: tack för sällskapet, kamrater. Ja, det märktes på Scarlet Knight när de passerade mållinjen och hade ett varv kvar. Att han, då tyckte han att nu får det räcka med det här tramset och springa här och småjogga. Och då hästen tog själv i rejält, bara pep iväg, och sen har det blivit ett annat tempo. Stefan Melander är just nu passagerare, och jag tror att han sitter mycket behagligt där han sitter. Han travade första 500 meterna på sista kilometern strax under 1.11, och det kan inte övriga konkurrenter stava till. Vilket intryck får du av Scarlet Knight den här eftermiddagen? Jag har sett honom många gånger och inte alltid gillat vad jag har sett, men jag tycker att han rör sig bra idag. Han stöter mindre på vänster fram än han har gjort på mycket länge. Ja, det ser härligt ut, och det här vittnar och bådar om en god fortsättning. Och sedan mållinjen där som överlägsen vinnare avslutade sista kilometern strax över 1.12. Med Scarlet Knight nu i vinter. Ja, det är lite stort frågetecken för mig också faktiskt. Är du intresserad av att åka till Frankrike? Ja, det är jag väl inte, men det ska ju så för att man inte ska tävla något mer då, hur jag ska göra inför nästa år. Det är väl det handlar om, men jag har väl tid på mig nu att tänka på det. Stort grattis till det här. Tack så mycket. Fyra Scarlet Knight vann närmast för ett Simb Zipper och 3 Com Hector. Vinnarodds 1,08. Segertiden 1.13,1 och värdet steg till 678 kronor.